Åsa, hur är det? Hur har det gått med allt? Ja, det gick bra. Jag är lite trött nu bara. Jag förstår det. Vad skönt att du är tillbaka. När kommer du till skolan? Jag kommer tillbaka om 2 veckor. Den sa också att jag kunde få vara med på balen. Om jag orkar alltså. Åh gud, vad kul. Jag var så orolig att du skulle missa allting. Jag menar, man har ju väntat på det här hela sitt liv. Klä upp sig. Ja, det låter jättekul. Kan du säga till Emma och resten av klassen? Ja, absolut, ska jag göra. Du får det så bra. Hej. Ja, men vi hörs. Hej då. Vet du att han är rolig? Ja. Lisa kan komma på balen. Yes. Yes. High five. High five. Är du redo? Jag tror det. Ta den tid du behöver. Jag finns här hela tiden. Men tänk om de inte tror mig? Det är klart de gör. Hej, jag vill anmäla våldtäkt. Miley Cyrus har alltså inte... Det har hänt ett mycket skit i år, va? Ja, mycket, mycket skit. Ja, kommer du ihåg när Anna sa att hon var gravid? Ja, det var väl inte så väntat. Nej. Eller när Saga blev våldtagen. Ja, fattar du vad ställ jag blev när hon sa det till mig, eller? Mm, det kan inte ha varit lätt att snacka om. Det var det verkligen inte. Men du, vi kanske ska börja dra oss. Klockan ändå rätt mycket. Så vi inte missar allt det roliga. Mm. Everybody in the house tonight. Jag vet inte om jag kan göra det här. Men det klarar du. Nej, jag vet inte. Jag har lite kramper och... Och ändå så kunde du dansa folkdans på din mammas fest. Den festen var tokig. Galen liksom. Ja, men absolut. Jag är osäker på att det ens var folkdans. Det var knappast folkdans och som ni höll på liksom. Men oroa dig inte. Det kommer ändå gå bra. Sen tänker jag alltid så här. Det här är det sista. Sen börjar riktiga livet. Lite ledig från skolan, är det kul? Ja. Vet ni, jag tror faktiskt att den här kvällen kommer bli bästa någonsin. Mm. Ja, nu ska vi ha kul. Ja, skål. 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 Thank you.
Jag vet. Hur kan du veta det? Ja, vetskapen är något av ett mysterium. Hur kan man någonsin veta någonting helt säkert? Ja, det är också en intressant tanke. Nej, men jäklas med det. Namn står på namnskylten. Ja, att jag inte tänkte på det. Åh, vad lärde du dig så? Jag trodde romantiken var död. Om man spenderat ett år i England så har man lärt sig ett och annat om att vara artig. Åh, jag älskar England. Vad tycker du egentligen om William och... Att vara eller att icke vara? Va? Vadå vad? Det är du som börjar snacka om Shakespeare. Oh my god, du trodde jag menade William. Vilka andra William finns det? Finns han såklart. Tycker du inte att han och Kate är ett sutt par? Alltså jag menar, de är typ det sökt för paret hela England efter det väcktes. Ja, det går väl an. Men jag är egentligen varken så mycket för varken sport eller kungligheten. Jag kommer precis på att jag kunde hälsa. Jag är Patricia. Ja, jag vet. Hur kan du veta det? Ja, du går i min syster Elins klass. Jaha, jo det var du som dejtade Danne. Ja, inte längre. Det här är min dejt, kille. Tja, vi träffades online. Alltså måste du verkligen säga det till alla? Varför inte? Det här är ju 2000-talet. Alla träffas online. Ja, det sägs att kärleken är blind. Varför säger du så för? Vadå säger du så för? Det, man vet inte ens vem man pratar med på internet. Man vet inte ens om det är en snygg tjej eller en 70-årig gammal tant. Jag undrar om det finns något ätbart på den här menyn. Ja, jag hoppas att vi får beställa nu. Jag är ju vrålhungrig. Ja, det sägs att hungern är den bästa kryddan. Åh, är det ett uttryck från Jamie Oliver? Jamie vem då? Ja, den där tv-kocken du vet. Nej, jag vet faktiskt inte. Så, var kommer uttrycket ifrån då? Sokrates såklart. Herregud, så orkar du hålla koll på gamla grekiska stofiler? Min högstadlärare gjorde faktiskt det. Han brukar säga att så länge vi visste Sokrates dog 399 år före Kristus så visste vi allt. Ursäkta för att jag skrattar, men jag antar att du gillar honom eftersom du citerar honom. Nej, det är lugnt. Men våga inte kritisera Shakespeare. Så Shakespeare är din favorit alltså? Ja, det kan man väl säga. Ja, coolt. Jag älskar Romeo och Julia. Den är riktigt bra, men min personliga favorit är faktiskt Hamlet. Ja, okej. Ja, jag gillar Kate mer i Titanic. Åh, den filmen är verkligen skitbra. Ja, visst är den. Och Leo var så läcker när han var ung. Mm, visst var han, fast nu ser han ut som en gammal gubbe. Ja, men det är det som är det fina med film. Man kan liksom frysa folk i tiden. På tal om fruset, visst är det hemskt när de vänder upp det där mamma med det jävfrusna barnet? Ja, visst är det. Alltså jag trodde verkligen inte jag kunde gråta mer åt den filmen, men när jag såg den i 3D på video så var det verkligen... Ja, det var verkligen något speciellt. Det känns typ som att vara med på båten och... Jag verkligen... Jättekonstigt. Jag grät så himla mycket åt den. Det är så fin kärlek mellan dem. De liksom, du vet när de står där framme vid båten och kysser varandra. Ögonblicket. Det är så vackert. Ja, visst är det. Det är verkligen den bästa filmen. Hej, hur går det för dig och Björs? Okej, antar jag. Bara okej. Jag menar, jag såg ju allt. Hur du skrattade när ni dansade. Ja, han är verkligen bra på att dansa. Så tror du att det kan bli något? Jag vet inte. Vi är inte direkt lika. På vilket sätt menar du? Han är liksom ganska filosofisk. Men du gillar honom ändå, eller hur? Ja, jag är väl det. Blir du ta på fika eller någonting? Så kan ni se om det blir något. Men jag tycker det är bättre när killen bjuder ut tjejen. Seriöst? Vi lever ut 1800-talet, eller? Jag vet att det är gammalmodigt, men det är bara det jag tycker. Jag har hört att Björn är ganska blyg. Är det nog upp till dig att ta första steget? Jag tycker ändå det vore bättre om man kunde bjuda ut mig. Då får du nog vänta. Ja, men kolla bara på Saga. Och så är det bra om du riktigt pratar tillsammans. Jag ser att det är lycklig ut att komma på dansgolvet.
sitta hemma och spela om det. Vad sa ni? Men det är extra champagne! Pavel! Ja, tack! Mm. Ja. Det är ändå mitt 12:e glas så. Ja, i alla fall. Det var inte så mycket, men lite var det här. Ja, det gäller att dela brudlik som man säger. Det är också bra. Tack, ja då. Vad snäll du är. Och nu är vi skål. Jag har slämt den. Ja. Ja, jag ska i alla fall inte skälla ut er, men som ni ser ska jag hålla ett tal, ska jag göra. Men hallå, han är inte så här. Jag får vänta liksom. Resten är den klassen du har. Nej. Det har varit riktigt roligt att lära känna er som klass och några av er kanske aldrig kommer se mer igen och några av er kommer jag ju se i vardagslivet. Jag hoppas att ni kommer lyckas med där ni hoppas att uppnå här i livet och ja, att vi kommer ses igen. Men idag tycker jag faktiskt att vi ska ha en riktig jävla fest för oss och det här ska bli en dag att minnas. Eller så kanske inte minst den, men ja. Det ska bli kul i alla fall. Skål! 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 Wow. Oj då, där borta tröttkaste. Alltså, hade du bara 12 flaskor den här, eller? Jag har ju lite mer i sen. Saga, skulle vi kunna gå och snacka en sväng? Vad vill du? Ja. Så jag blev faktiskt inkallad av polisen för någon dag sedan. Alltså, hade du verkligen inga fler? Nej. Hade du bara 3? Så jag trodde inte att du kände så. Men vi var ju båda fulla och så jag antog att du ville. Jag vet att du tyckte om mig och så. Jag tror att du håller i mig i parken. Jag är verkligen ledsen. Jätteledsen för att jag utnyttjade och förstörde det verkligen. Så, förlåt mig. Jag är glad att du förstår hur jag känner mig, men jag tror inte jag kommer förlåta dig, eller mig själv. Det är lite stört att vi är klara med skolan helt just nu. Jag menar, man kan ju plugga vidare som man vill, men jag vet inte. Ja, Malle, fuck det, att vi inte valde ekets program. Nu skulle vi få jobb direkt. Ja, men nu är det för sent. Jag menar, det är lite svårt att hitta jobb efter gymnasiet och så, men plugga vidare är väl nödvändigt, I guess. Fan, tänk inte på sånt nu, alltså. Ha bara kul idag så kan vi tänka på sånt en annan dag, liksom. Ja, du, för att lätta upp stämningen lite. Har ni hört när? Vad kallas det när en fluga har flugit in i en blandis öra? Jag vet inte. Space Invaders. Fuck, vad dålig du är, Magnus. Ja, den här då. Det var en gång och den var grusad. As this dead, okej? Okej, den här då. Det var en gång en man som körde in en massa frukter där bak. Han började med ett äpple och sen ett korvstånd och sen en kiwi och sen en sån där gul, vad heter det nu? En banan. Ja, så det var du alltså. Alltså, dina skämt, lägg ner dem för helvete! Jag kommer sakna Magnus mycket skämt alltså. Så vem kommer inte sakna mig liksom? Jag kommer inte sakna dig, din jävla. Gud vad skönt med sommarlov. Men tänk, vi kommer aldrig träffas allihopa igen. Kanske någonsin. Ja, det är rätt i. Men du får tänka så här. Du kan ju inte välja vilka du umgås med. Ja, men tänk om man så här, snackar med i skolan men aldrig umgås med på fritiden. De kommer ju aldrig träffa igen. Nej, det har ju rätt i. Men vi får blicka framåt helt enkelt. Ja, men vi har ju hela livet framför oss. Ja, det ska bli jättekul att se vad som finns där ute. Frågan är ju vad man ska bli. Det är svårt att veta, man kan inte på att testa sig fram hela tiden. Nej, men du får välja någonting och sen så får du bara satsa på det 100%, så kommer det gå bra. Här är din mössa, Felicia. Vad är det för något? Det är bara en sol som jag ritat för att förtydla texten. Hoppas ditt liv ger mer solsken än regn. Lycka till i framtiden, från Sofie. Fin va? Ja, du Sofie, du är verkligen dig själv. Ja, verkligen. Du är nog en av dem i klassen jag aldrig kommer glömma. Ja, jag ville bara säga att det har varit ett nöje att ha er alla som klass. Och jag hoppas verkligen det går bra för er vad ni än bestämmer för att göra i framtiden. Glöm aldrig bort den här dagen då ni tog studenten. Woho!
känns det? Verkar det? Hur känns det bra? Vi ser ett. Vi ser hur underbar det är. Den vackraste jag har fått. Jag är bra. Det ser jättebra ut. Tror du jag skulle kunna bli en bra pappa? Den bästa? Ja. Alltså jag förstår fortfarande inte hur hon kan umgås med honom. Mm. Men han har ingen stil alls. Ja, han är konstig också. Jag förstår inte att han var barnaskung. Men lägg av då tjejer. De gillar ju varandra. Och det viktigaste är väl ändå att Saga är lycklig. Jo, därför slås hon. Jag visste inte att Rick och Björn var kompisar. Ja, de går i samma klass. Men lite konstigt är det ändå. De är ju helt olika stilar. Ja, verkligen. Vad tycker ni? Borde jag fråga Saga för hon vill gå på dubbeldejt med Björn? Ja, absolut. Om du gillar honom. Och en dubbeldejt är alltid bra för lite uppställningen. Jag tror jag gillar honom. Okej, han är ju inte Edvard snygg. Men det är ju insidan som räknas, eller hur? Det är bullshit. För att man ska bli intresserad av någon så måste den se bra ut. Men att titta på alla filmstjärnor. Ja, men killar i verkligheten är ju sällan filmstjärnesnygga. Så jag tycker du ska gå ut med någon i alla fall. Ja, då är det riktigt Josef. Om jag vill ha en kille så ska jag sitta och vänta på att Robert Pattinson ska ringa. Jag menar, jag har hört att han dejtar Kristen Stewart i verkligheten, så. Det har jag också hört. Undrar om jag kommer få se många kändisar när jag åker till New York. Jag har hört att jag ska krylla av dem där. Men jag trodde du åkte dit för att passa barn och inte spanna på kändisar. It's real, va? Den där Pärgrinen på en ursäkt för att få gratis mat och husrum. Grattis, men den omställningen kommer att klara mig i 2 veckor. Men hallå, jag gillar ju barn. Så hur svårt kan det vara? Jag vet inte. Men jag är i alla fall glad att jag inte behöver passa barn för att komma utomlands. Var ska du åka till? Till London. Det ska bli så skönt att sluta här så att jag kan börja min modeutbildning. Lill och Stöj, jag vill också åka utomlands. Ja, men istället hamnar jag på Örebro universitet. Det är synd. Men vi kommer ju träffas ändå. Jo, men det är ju tråkigt att vi är borta från varandra så mycket. Ja, alltså det kommer bli jättetråkigt. Men alltså ni måste verkligen lova att resa på min New York. Alltså vi kan shoppa hela dagarna och jag tror jag vet någon som kan fixa skitklägg åt oss så vi kommer ut på kroggarna. Det låter underbart. Of course kommer jag hälsa på dig också. Jag med. Och jag har alltid drömt om att åka till New York. Och när jag kommer dit så måste jag bara kolla för att hitta vännerhuset. Det vore så coolt att se. Men ni andra för att vi ska ha kul idag! Det är faktiskt en dejt!